uppgift 17 eller uppgift 20 i matte 2a, 16 i matte 2c. Okay. Ett koordinatsystem finns tre punkter som markeras i figuren. Vill man se att dessa tre punkter som vi ser där ligger på en rätt linje, men Madeleine säger nej, de ser bara det. De ser ut som det är, men de är inte det. Ska vi visa att en av dem måste vara rätt och en av dem måste vara fel. Så kan vi göra. Okay. Vi kan ta två av de punkterna för att leta efter K. Jag glömmer hela tiden min penna. Så är K. Förändring. Jag kan kanske använda dessa två punkter. Så är jag förändring i Y. Så är jag 8 minus 4. Dividerar med K som är 10 minus 3. Nej, men X menar jag. Förändring i Y är 8 och 4. Det är 4. Och sen 7. 10 minus 3. Okej? Okay? Så om jag ska använda en av dem då, y är lika med kx. Därmed m, så är jag y som är 4. Ska jag använda 4, den här punkten. Och sen k som är 4 hundradelar. Därmed, jag multiplicerar med 3. Därmed m. Så om vi multiplicerar alla med 7. Så får vi 28 är lika med 12. Det är det. Adderar med 7m. Ja. Därför den blir 1. Okej. Så där är vi med 12 båda led. Så har vi 16. 7m. Dividerar med 7, dividerar med 7. Så m är, jag börjar här nere uppe, 16 hundradelar. Okej, så har vi y är lika med k som är 4 hundradelar x. Adderar med 16 hundradelar. Det är vår funktion. Och det om det ska vara att om den här är i samma rätt linje som den där två punkterna, så det måste vara vänsterled är lika med högerled. Så om min vänsterled minus 1 är lika med 4 multiplicerar med negativ 6. Alltså min x här är negativ 6. Dividerar med 7. Så det här är det med 16 sjundedelar. Så minus 1 är lika med 24. Negativ 24. Subtraherar med 16, dividerar med 7. Vad blir det? 30, 40. Negativ 40, dividerar med 7. Och det är inte alls lika med 1. Så de ligger inte i samma rätt linje. Ett annat sätt att räkna är att vi har kollat k-värde på den här. Det måste vara på den här två. Är k-värde mellan dem också lika om de är i samma. Så om vi har k är lika med förändring i 1 i y, 4 minus negativ 1. Det var dividerat med 3 minus negativ 6. Så har vi 5 och vi har 9 delar. Och som ni ser här nu, vår k här är inte lika med där. Vill ni gå vidare den här och den här också, kan ni testa. Så k är lika med 8 minus negativ 1. Dividerar med 10 minus negativ 6. Är lika med 9 sextondelar. Det finns ingen som är lika. Så de är inte i samma. Så det finns antingen ni tittar på k-värde eller ni testar den som jag har gjort här.